All right, gott folk. Nu är det dags för ytterligare en video här i kanalen. Och den här gången har jag med mig någon som har varit med ett tag och som kan en hel del om det här. Så det känns superspännande att få säga välkommen till Annika Dahlqvist. Tack så mycket, tack. Kan vi inte börja med en liten presentation av dig? För du har ju varit med i svängen kost och det här ett ganska bra tag, va? Mm. Sen 2005 ungefär. Jag jobbade ju som distriktsläkare och jag var rädd för fett och följde ju de rekommendationerna som man fick. Och jag blev fetare och jag blev sjukare och desto mindre fett skulle jag ju äta. Och jag försökte med alla möjliga, det var lågt GI och det var alla pulverdieter som fanns för jag var för fet. Och så sen så blev jag ju sjuk. Jag fick ont i kroppen, framförallt ont i axlarna. De var inflammerade och det är det som kallas diabetesaxlar. Att man får inflammation i axlarna. Och det, ja, handlederna, armbågarna, allt möjligt var dåligt. Och ont i nacken och ont i ryggen hade jag ju för jämna. Och ont i magen. Typ sån här irritable bowel syndrom, IBS. Och ja, jag var ganska dålig på alla möjliga sätt. Och så, men det var ju vikten som jag trodde att man skulle kunna göra någonting åt. Så att, och jag, ja, jag körde ju med alla möjliga metoder. Men sen hörde jag talas om då att man kunde prova att dra ner på kolhydraterna. Och då gjorde jag det och det var hösten 2004. Och då började jag gå ner i vikt. Men jag var ju fortfarande fett, åt ju fettsnålt och jag åt ju lite kalorier. Men det fungerade, jag klarade av det. Och det hade jag inte gjort på många år utan det hade bara gått upp trappstegsvis. Så att jag gick ner under våren 2005 så gick jag ner nästan 20 kilo. På det där sättet. Och det var och hur åt du då? Alltså, ja, då åt jag ju låg kolhydrat och låg fett och låg kalori. Just det. Mm. Ja. Och det gick jättebra. Jag klarade av det. Det var inga problem alls. Så det kändes som i min ungdom när jag bantade att jag klarade av det. Men det hade jag ju inte gjort nu då på 10 års tid ungefär. Så det var helt fantastiskt. Och det gick ner, jag gick ner ett kilo i veckan ungefär då. Mm. Så att det var, för mig så var det ett mirakel. Jag var helt... Och då skrev jag kostprogram på det här med låg kolhydrat. Ja. Det är väldigt lätt gjort att man säger låg kalori, ja, det men det är låg kolhydrat. Ja. Och delade ut till höger och vänster. Och mina patienter på vårdcentralen. Och de andra, och framförallt min diabetessköterska, tände på det här också. Och provade själv. Och hon gick ju ner i vikt och hon blev av med sin IBS-mage och hon slapp sin migrän. Mm. Och det var häftigt för henne för att hon var en väldigt angripen migräniker. Mm. Mm. Så att hon blev lika fascinerad som jag av den här kosten. Och för oss var det helt nytt. Jag hade väl vetat om Atkins på 90-talet och i början på 2000-talet. Men jag hade inte alls tagit till med det utan jag var så inne i det här med lågt GI och låg kalori och låg fett. Mm. Och jag var hungrig jämt. Och jag tyckte det var så konstigt hur man kunde vara så hungrig och ändå bara gå upp i vikt. Mm. Det var helt otroligt konstigt. Ja, livet var en plåga och jag hade ju alla mina krämpor också som sagt. Men då hörde jag talas om att man kunde prova att äta lågkolhydrat och gjorde det. Och det fungerade perfekt. Men när du började jobba med patienter och sådär, hur togs det emot av dem? Primärt av patienterna men också av andra kollegor och sånt där? Ja, vårdcentralen var ju med på det hela till en början tills de började tveka. Och tyckte att det här stämde ju. Problemet var ju att vi var en privat vårdcentral. Mm. Och då var det någon som kom på att det här stämmer ju inte med landstingets regim på hur man behandlar diabetes och övervikt.
Så då var det ju split och oenighet där, för jag var ju inte villig att släppa min nya mission. Utan jag fortsatte ju att dela ut mitt kostprogram och prata med dem om det. Mm. Men de andra, de blev liksom mer tveksamma. Och så sen så var det att de tyckte att jag var jobbig. Mm. För att jag höll ju inte med dem då. Så att det var oenighet och utfrysning av mig. Men patienterna då, om vi bortser från liksom kollegor och sånt, hur fick de något resultat? Ja, de som vågade och de som klarade av det, de blev mycket bättre. Diabetikerna blev bättre, de kunde minska sina mediciner och de gick ner i vikt och de mådde mycket bättre. Mm. För man mår ju så mycket bättre när man äter så här. Men de som inte vågade och inte vågade tro på det här. Man måste ju våga äta mera fett också. Mm. Annars går det ju inte. Är det utifrån att man ska liksom inte bli för hungrig eller? Ja, och man blir ju sjuk också. Om man inte får den näring man behöver. Utan man måste ju få både näring och energi. Mm. Och äter man tillräckligt mycket fett och tillräckligt mycket protein så får man ju inte näringsbrist. Utan då är det ju energin då. Men många hade ju energi att ta av från kroppen. Mm. Så att det gick ju bra för dem då. När du säger det här med näringsbrist då, så jag tänker att om man äter en lokalt framställd köttbit eller ägg så är ju det fullt i vitaminer. Är det verkligen jättestor risk att man får näringsbrist om man äter de här typerna av, som du ser det? Nej, utan det är ju kolhydraterna som är tom energi och ger näringsbrist. Så att den här kosten ger ju väldigt bra näring till kroppen. Men och jag äter ju också grönsaker. Mm. Sen finns ju vissa som är karnivor som inte äter grönsaker utan bara äter kött. Mm. Och det går ju bra för dem också, men jag tycker att det är tråkigt. Mm. Och jag tycker att grönsakerna, de smakar gott och det ger ju en variation till mathållningen. Mm. Men det som har varit, om vi ska prata om elefanten i rummet, det är ju mättat fett. Skulle jag vilja säga, när det gäller LCHF. Om den faktorn inte fanns så tror jag att man skulle kunna ta emot det på ett annat sätt. Kan du berätta vad du tycker och vad du anser om det här med mättat fett? Och då tänker jag till de som lyssnar som kanske inte är så insatta, så vet man ju, eller då ser ju vetenskapen ut sån att man är liksom överens om att man mår bättre av att lägga till fler och mättade fetter och sådär. Vad tänker du, Annika? Ja, jag tycker att man får börja utgå ifrån vår ursprungliga föda. Och på den tiden vi var jägare och samlare så åt vi ju djur och då fick vi ge oss mättat fett. Och det är på det vi har utvecklats, evolutionen. Och då tycker jag att när som helst man undrar någonting så kan man gå tillbaka till evolutionen. Och det är det animaliska mättade fettet som är vår. Alltså djurens fett består ju av ungefär hälften mättat, hälften enkelomättat. Och sen några små procent fleromättat. Och det som behövs där så är det ju de två essentiella fleromättade fettsyrorna. Omega 3 och 6. 3 och 6. Mm. Precis. Det jag funderar på dock, för man tänker, jag gillar ju den här idén om man tänker hur har vi levt? Men då blir man ju utifrån LCHF när det gäller frukter. Vill du säga någonting om det? För att det är ju också en del av den naturegna födan på något sätt. Ja, och hela frukter, om de är obesprutade, det blir ju, annars blir ju väldigt mycket gift. Hela frukter, de tycker jag är okej för att i måttlig mängd. En frukt, ett äpple om dagen till exempel, det är ju helt okej. Om man tål det, om man inte går upp i vikt och om inte blodsockret sticker iväg så är det ju helt okej. Men näringsmässigt finns det ju inget nödvändigt med frukt, utan det är precis lika bra med grönsaker. Mm. Eller bättre till och med. Jag tänker att den här frukten vi äter idag som är importerad är ju...
Oftast så, det som jag har förstått är att de sista veckorna som man annars skulle ha varit i solen med de här frukterna, då ligger de på en båt och är på väg hitåt, så att de får inte de här mängderna av vitaminer som de en gång i tiden hade. Känner du igen den beskrivningen? Ja, och de är ju väldigt mycket besprutade för att klara den långa transporten. För det förstår man ju att det skulle ju inte gått om de inte var behandlade på något sätt. Och som sagt, det är ganska mycket socker också i frukt. Vad tänker du om bär då? Jag tänker att det är också en del. Det, bär innehåller ju också socker. Så att det är ju en mängdfråga. Mm. Om man tar hallon till exempel, ligger de kanske på 7%. 20 gram per 100 gram hallon. Mm. Och det är klart, det är inte någon jättemängd. Och ofta äter man inte så stora mängder bär heller. Nej. Men jag tänker utifrån den här beskrivningen av art, alltså artegen gammeldags föda. Så då tänker du att förr i tiden så rörde man sig mer och då kunde man äta mer bär och frukt. Eller tänker du att man inte hade så stor tillgång till det då? Nej, man hade ju inte så stor tillgång. Det är bara att gå till vår egen barndom. Inte fanns det så mycket, och speciellt inte vi som inte hade så mycket pengar. Nej. Kunde ju inte köpa så gräsligt mycket. Utan det var ju på hösten när det fanns egna äpplen och egna grönsaker. Men övriga delen av året så köpte väl mamma några frysta ärtor, majs och paprika som hon hade till maten ibland. Mm. Så att det var ju inte så gräsligt mycket. På vintern brukade hon köpa en låda med apelsiner också som vi fick en om dagen då, för att få lite vitaminer. Just det. Mm. Men om vi går tillbaka där med mättat fett, vi kommer ifrån lite grann. För det som många säger nu är ju att det är en riskfaktor för hjärt- och kärlsjukdom och sådär. Hur ska man resonera? Och resonerar man där och tittar på vår ursprungliga föda, så åt vi ju mättat fett. Ända fram till de hittade på det här att det var farligt med mättat fett. Vi åt ju under jordbrukseran, så åt vi ju animalier och även mejeriprodukter. Som ju är ganska mycket mättat fett. Det är ju ungefär hälften mättat och hälften enkel och mättat i det där animaliska fettet. Så det har vi ju levat på under hela vår evolution och under hela vår historia. Men... Och hur man då skulle kunna hitta på att det var farligt med mättat fett. Det var ju Ansel Keys som genomdrev det. Mm. I mitten av 1900-talet och så. Så kom man ju med det. Och det budskapet spred sig över hela jorden. Och det var ju väldigt, väldigt bra för livsmedelsindustrin. Som ju inte tyckte att animaliskt fett var bra. För det härsknade och det var ju besvärligt. Det krävde ju kylkedja och så. Så att då tyckte de att det passade väldigt bra med det här. Ja, dels att man skulle äta lite fett och så skulle man äta fler och mättat fett. För det gick ju att få ifrån vegetabiliska källor. Så slapp de hålla på med det här animaliska mathållningen. Så du tror att de hjälpte till? Alltså att de tyckte att den här var en passande vetenskap. Vi köper den för att den stämmer. Ja, okay. Ja, jag vet inte hur medvetet de tänkte. Nej. Så. Men det var ju så i alla fall. Men om man då är en patient som har höga blodfetter. Det är ju många diabetiker som har höga blodfetter. Och sen så känner man känner sig vilsen. Ska jag äta statiner? Alltså alla de här alternativen. Ska jag börja äta mer havregryn för att det kanske eventuellt sänker blodsockret? Vad ska jag ha för inställning till mina blodfetter, tycker du då? Ja, jag tycker ju att kroppen vet ju själv vilka blodfetter den ska ha. Och äter man en riktig animalisk och vegetabilisk kost som är nyttig, så får ju kroppen den fettsammansättning som den tycker att den vill ha. Och det kan vi lita på. Det kan vi ha gott förtroende för kroppen. För den har utvecklats under årmiljonerna och vet precis hur den ska göra. Och det här med det är ju, de har ju gjort undersökningar, till exempel Ralf Sundberg och Ulf Ramskov har ju gjort genomgångar av studier på hjärtinfarktpatienter till exempel. Och sett att de som har lägst värde på LDL, det här så kallade farliga kolesterolet,
De som har lägst av det, de får flest hjärtinfarkter och de dör mest i sina hjärtinfarkter. Mm. Så att det finns ingen riktig vetenskap på att det skulle vara farligt med kolesterol. Så att jag tycker att man med gott samvete kan släppa kolesterolet. Vi äter en kost som vi mår bra utav och som håller vår blodsocker i schack och vi får en bra vikt. Och sen kan vi delegera till kroppen att ta hand om sina egna kemiska processer och där blodfetterna ingår och kolesterolet. Så du tänker nästan att vi har försökt att analysera saker som vi inte kanske riktigt vet hur vi ska analysera. Det låter som att det är det du säger, alltså att vi ger oss in på, ja. För jag har en liten anekdot som jag tycker att vi kan koppla till den här frågan, och det är ju mina blodfetter, eftersom jag både har provat väldigt, väldigt stark LCHF, alltså med typ 8-10 gram kolhydrater per dag, och det har jag ätit under lång tid. Och även ätit, jag hade 8 ägg per dag i ett helt kalenderår, som en kul grej. Jag har gjort lite experiment och sådär. Och mina blodfetter har inte ändrats någonting utav det. Och dessutom har jag haft en period när jag åt mer fleromättat fett, när jag sänkte intaget av mättat fett, och gissa vad, de ändrade sig ingenting då heller. Nej, faktiskt. Precis. Men, samma för mig. Ja. Ja, det är så. Men de fortsätter att vara alltså de är för höga hos mig. Ja. Alltså totalet och LDL:et är för högt enligt vetenskapen. Och då tycker jag att har man koll på sitt blodsocker så behöver man inte, då säger jag, våga vägra mäta kolesterolet. Mm-hmm. Spännande. Jättespännande tycker jag. Jag ska bara slänga ut en liten sån här disclaimer att du gör som du vill med din vårdgivare. Det här är ju våra åsikter vi delar av här. Det kanske är fel. Ja, spännande inställning till det. Jag känner ju så. Det får jag erkänna, Annika, att jag känner så. Att jag kan inte tro att det finns något problem där. Men vi får väl se. Däremot skulle jag vilja fråga dig om triglycerider då. För att det är ju också en blodfett. Som väl du också erkänner att berätta något. Triglycerinerna stiger ju om man äter mycket kolhydrater. Mm. Så de är ju mera ett mått på kolhydraterna. Men däremot så vet man ju inte hur farligt det är med höga triglycerider i sig. Nej. Men ja. Men det verkar som att för mig var det snarare viktnedgång som gjorde att mina triglycerider var bättre. Ja. Ja. Jag läste någonstans. Det är helt okej. Okay. Ja, för jag läste någonstans att det också fanns en koppling till insulinresistens om man har hög triglycerider. Mm. Så tycker du att man ska vara varsam och titta på att de hamnar rätt, eller ska man ha samma lite rock'n'roll inställning till de blodfetterna också? Ja, nej, jag tycker att om man håller ett bra blodsocker och kommer ner i vikt till en bra normal vikt som fungerar, så behöver man inte bry sig om triglyceriderna. Okay. Jag håller inte på att mäta dem. Spännande. Det är jättespännande tycker jag, din inställning till det. Men en annan sak då, för att jag tänker mig att du står bakom ganska mycket inom LCHF-rörelsen. Så som det du berättar. Hur ser du på viktnedgången som sådan då? För där kan jag ju också höra att vissa som kommer från den här liksom världen tycker att det spelar inte så stor roll. Det viktigaste är att man håller ner på kolhydrater. Vad tänker du? Ja, med vikten så är det ju framförallt att man blir otymplig och att man får artroser i knän och fotleder och sånt för, om man är för överviktig. Men annars tror jag att det är ganska meningslöst med vikten. Mm-hmm. Utan det är ju hur man äter som är det viktiga och hur man kan hålla blodsockret. Men vi ser ju att folk som går ner i vikt får bättre blodsocker även om de inte äter LCHF så att säga. Vad tänker du då om det? Ja, jag tror inte, jag är osäker att viktnedgången i sig ger bättre blodsocker, utan det är ju hur man äter. Och det är ju det som ger vikten också. Man går ner i vikt av att äta mindre kolhydrater, och äter man mindre kolhydrater så får man ju ett bättre blodsocker. Så du tänker att vikten är snarare liksom en följdreaktion på god kost, inte det primära? Ja. Mm. Jätteintressant. Där är vi, tänker vi olika. Så att, och det är spännande liksom hur du ser på det. För
Men tänker, vad tänker du då? Du tänker att övervikten, om man tänker nu generellt och inte pratar individer, det är alltså ett, det beror på att vi äter för mycket kolhydrater då alltså? Ja. Mm. Okej. Okay. Så om vi går till mitt favoritämne då, som är inte motion, det tycker jag är skittråkigt, men muskelbyggande, styrketräning. Vad har du för tankar kring det, Annika? Ja, jag tror att det är bra att bygga sina muskler, för att då får man ju bättre, en lägre insulinresistens. Så du... därför att musklerna kan ta hand om sockret på ett bättre sätt. Men sen måste man tycka att det är kul också. För jag tror all motion som man inte tycker är kul, det fungerar inte, och det är inte heller positivt. Utan det ska vara lustfylld motion. Mm. Och själv går jag skogspromenader och trivs bäst med det. Mm. Och jag känner inte att jag har någon lust att hålla på och lyfta vikter. Nej. Men vi har en tvåvåningshus, så jag springer en hel del i trappan, så jag får lite benmuskler där. Just det. Ja, men jag tänker att om man håller sig aktiv, då behåller man ju mycket av den muskelmassa som man har kanske etablerat som ung, om man fortsätter att hålla sig aktiv hela tiden. Det är väl det som kanske... Ja. Många har misslyckats med, och därför också blivit sjuka. Alltså att man, ja men titta på mitt, jag har ju satt ner bara dygnet runt och jobbade, satt ner, åt mat. Och jag hade ju benmuskler som en 70-åring när jag började träna. Så att det är väl därför som jag också lyftet styrketräningen, att man liksom inte baserat på att man har hamnat i en del av livet som helt enkelt, det har gått för lång tid, vi har misskött oss för länge, så att nu måste vi komma ur den här lilla gropen. Kan du förstå det resonemanget? Ja, absolut. Jag är helt, helt okej för mig att man resonerar så. Mm. Men som sagt, var den som inte tycker det är kul att lyfta vikter. På den gamla tiden försökte jag ju också lyfta lite vikter, och då fick jag ont i axlarna. Mm. Då, i mina inflammerade axlar blev väldigt mycket sämre av att lyfta hantlar. Så därför och sen dess har jag fått liksom en antipati mot att lyfta, ja, just det. Lyfta vikter. Men däremot så tycker jag att man kan ju arbeta med kroppen och dra ris och sånt som fyller någon mening. Mm. Men jag känner inte riktigt för att lyfta vikter bara för att. Just det. Men... Okej, det här är jättespännande. Någonting som jag har stött på, det, jag som själv har provat att gå helt all in på LCHF till att gå över till en lite annorlunda diet där jag äter. Dels har jag någon dag i veckan som jag kan äta lite mer, men jag har framförallt lagt till potatis. Jag håller inte på att äta en massa pasta och ris egentligen i de stora mängder. Sådär. Men jag har ju varit i båda. Jag tycker att det är väldigt svårt att diskutera mellan... Om vi säger kolhydratsälskare och kolhydratshatare. Alltså, om vi kallar det för det, är väldigt simpelt. Alltså att det blir väldigt känsligt och sådär. Har du upplevt att det finns liksom en dålig ton däremellan? Ja, där på vi med diabetes typ 2, där är det ju exempel på hur känslomässigt det är. Mm. Folk känner sig kränkta när man säger att vi törs äta mera fett och mm. kan ta bort kolhydraterna så mycket vi vill. Ja. Men sen är vi olika känsliga. Och den som har lyckats reversera sin diabetes. Eller sin prediabetes. Och klarar av att äta lite mera kolhydrater. Och då tror ju jag att sockret är alltid dåligt. Utan det är stärkelse som man kan äta i mån av att man klarar av det. Mm. Men att man bör nog fortsätta att ha koll på blodsockret. Man kan inte en gång för alla säga att nu kan jag äta här stärkelse. Nej. Och klarar av det. Utan man måste ju hela tiden hålla på och kolla. Just det. Blodsockret, att det ligger bra. Av nyfikenhet då, tror du på att man skulle kunna använda termen frisk för en typ 2-diabetiker? Ja, med under förbehåll att man... håller ner kolhydraterna så pass att man blir inte frisk och fullt insulinkänslig igen. Det tror jag inte. Utan man ligger ju där och väger och är ganska insulinresistent egentligen. Eller benägen att bli insulinresistent. Mm. Så fort man slarvar. Jag tänker att
om man har fått sjukdomen en gång, så då borde man ju gissningsvis få den direkt, som det är förutsättningar blir ungefär likadana som innan. Men ja. Jag har ju varit väldigt intresserad av det här. Det är ju ingen hemlighet. Och följt mitt, det här C-peptid som följer med insulin och sådär. Speciellt vid fastande. Och det var ju jättehögt när jag fick diagnos. Och det gick inte ner. Det tog nästan 2 år innan jag fick normala värden där. Vad tänker du om det? Ja, alltså C-peptid, det brukar jag ju prata mest om när man ska differentiera mellan typ 1 och typ 2 diabetes. Mm. När man ser hur mycket insulin man producerar själv. Mm. Men det är många i forskningsvärlden använder de sig av någonting som de kallar för HOMA-IR. Jag vet inte om du känner till det. Det är ja, alltså... jag vet det, men jag har inte heller använt det. Nej, och det verkar inte vara så vanligt i Sverige. Men där man helt enkelt tittar på vad hade du för fastevärde. Och hur ser ditt C-peptid ut precis under den stunden. För att då ger ju det ganska mycket information. Om vi säger att du har 4 i blodsocker. Och sen har du ett lågt C-peptid. Jämfört med om du har ett högt C-peptid då. För att få ner sockret så mycket. Men jag följde i alla fall mitt i 2 år. Och sen gick det ner till normala nivåer. Men det tog 2 år. Och efter det så gjorde jag också en sån här glukosbelastning. Jag gjorde den hemma. För det fanns ju ingen sjukhus som tyckte att det var nödvändigt för mig att göra en glukosbelastning. Så jag hoppas att jag gjorde den rätt. Men jag klarade ju hur enkelt som helst. Jag tror att jag slutade på 5,2 2 timmar efter den här sockerbrygden. Vad tänker du om det då? Om vi pratar om frisk eller sjuk. Alltså, och inte bara om mig, utan bara hur tänker du om det generellt? Om man har kommit till den punkten. För jag har ju kommit en bit på väg i alla fall, tänker jag. Mm. Ja, jag har inte satt mig in i det där något speciellt mycket. Men det var ju lite roligt. Jag gjorde ju också en glukosbelastning hemma. Mm. Och då skulle jag göra den själv då efter. Jag försöker alltid förenkla saker och ting. Mm. Så jag tog det inte på morgon, utan jag tog det före lunch. För då var jag ju nere på fast blodsocker. Och det gick inte alls bra. Utan jag var ju över 12 efter 2 timmar. Mm. Och då skrev jag liksom frejdigt sådär att ja, enligt det här så har jag diabetes. Och då var det ju Expressen som fick reda på det där då. Och Annika Dahlqvist, LCHF, doktorn, hon har fått diabetes av sin kost. Ja. Så att det var ju stor skandal, jag minns det. Det var 2011 tror jag, eller något sånt där som det där var. Ja. Men det var ju lite tråkigt. Men sen gjorde jag om det på riktigt, på fastande på morgon. Och då fick jag ju normala värden. Mm. Så det där var väl att mitt glykogen... förråd var fyllt. Mm. Så därför fick jag högt socker då efter 2 timmar. Och sen är det ju också en liten funktion, tror jag, att när man äter lågkolhydrat så blir insulinfunktionen blir nedtrappad. Mm. Så att man har inte samma benägenhet att utsända en massa insulin för att ta ner ett högt glukosintag. Men det finns ju en del forskning som säger att fet kost kan göra en lite insulinresistent. Vad tänker du där då? Ja, jag vet inte vad jag ska tänka. Det är ju... ja, vi äter så blir vi friska på det. Och får ett bra blodsocker. Och varför man då ska behöva krångla till det och säga att fet kost är dåligt. Nej. Vad fyller det för funktion att tänka så? Då ska man ju äta mindre fett och så mer kolhydrater. Då blir ju ingenting bättre. Nej. Okej. Okay, för någonting måste man ju äta. Ja, det håller jag definitivt med dig om. Men nu är det också lite populärt att man istället lägger till mer protein. Alltså att man inte heller sällan att man liksom äter en typ av fleromättad LCHF. Alltså att man äter mer fisk, man äter mer olivolja. Och så. Vad tänker du om det? Ja, olivolja tror jag väl inte är dåligt. Men det är inte säkert att det är bättre än smör. Men att hålla på att äta en massa fleromättade fettsyror, det är inte alls vettigt. Jag tycker man ska behöva äta de få procenten som behövs för de där essentiella fleromättade fetterna. Mm. Ja, där, här är vi inte helt överens. Det kanske kommer någon fler punkt, jag vet inte. Men det fanns ju en ganska stor genomgång av kost som heter Dietary Fat from Friend to Foe.
Och det var flera personer som har hållit på och forskat mycket på det här. Och de kommer ändå fram till någon slags konsensus om att lägger man till fler omättade fetter så får man bättre hälsovärden. Och det känns som att det är svårt att kringgå det. Men det betyder ju inte att mättat fett är dåligt. Den sanningen att om man lägger till fler omättat betyder ju inte att mättat fett är dåligt. Men det kanske betyder att fler omättat fett är bra. Men det låter på dig som att du inte håller med om det. Det finns ju två studier. Sydney Heart, Diet Heart någonting. Och så finns det den här Minnesota-studien. Där de åt mer fleromättat och mindre mättat fett. Och de fick ju för sig lägre blodfett initialt och så. Men när de gick in och kollade hur det gick för de här människorna som åt mer fleromättat på längre tid, många års tid, så blev de mera sjuka. Mm. Så det finns inga långa studier som visar att fleromättat är bättre att betona. Det här var 2016 va? Och det här har ju skrivits ut i Dagens Medicin till och med. Så att jag vill bara förstärka att det du pratar om är någonting som har varit på agendan ganska nyligen. Ja, jag tycker det är jätteintressant och det verkar ju vara väldigt svårt att hitta. Alltså på något sätt så känns ju ditt resonemang om men hur har vi ätit förr? Det känns ju som den enda liksom någonting att stå på. För att det kommer forskning och sen kommer det någon ny forskning. Jag tycker att det är väldigt svårt att hänga med där. Även om jag har stannat kvar i att det är inte så tokigt att ibland istället för smör ha någon vegetabilisk olja. Så äter ju vi äter smör och allting. Och barnen här hemma är ju liksom normalviktiga och friska. So far so good i alla fall. Mm. Och när jag var liten då var det här. Det var ju precis då när den här fett, liksom, att man pratar väldigt mycket om fett. Jag åt ju bara lätt margarin. Man åt bara sådana här lågfettssåser och grejer. Och jag var ju stor som ett hus. Så det kan ju inte ha varit en jättebra effekt på vikten i alla fall. Men du har ju också blivit ganska hårt kritiserad även i din läkarroll för det du har gjort. Ångrar du att du har gett in i det här? Ja, det har ju varit drev mot mig då i några omgångar. Från början var det ju beroende på vaccinationen 2009. Massvaccinationen mot svininfluensa. Det var ju då det vände ett positivt intresse till drev. Mm. Och det var ju inte kul alls. Sen var ju det här med Annika Dahlqvist hade diabetes. Och så... Ja, så det har ju varit lite olika drev. Mm. Så det har ju varit tråkigt och det hade jag väl kunnat undvika om jag hade varit smartare. Men jag var väl lite naiv och trodde jag kunde skriva vad jag ville. I bloggen och insändare och sånt. Men annars så vet jag inte av att det har varit, vad menar du att det har varit drev mot mig som läkarroll? Nej, jag menar att du blivit kritiserad. Drev var det ordet du använde. Jag bara menar att du blivit kritiserad. Ja, men det är väl i praktiken samma sak. Ja, jag tänker att drevet är värre. Kritik, ja okej. Okay. Ja, spelar ingen roll. Nej, men jag menar att det liksom har funnits ett ifrågasättande. Om du liksom, ger du farliga rekommendationer? Det är ju liksom... Ja. Nej, men erfarenhetsmässigt så har vi ju positiva erfarenheter av den här kosten. Mm. Och det tycker jag det är väl minst lika viktigt som skruvade vetenskapliga studier där man kan få fram precis det resultat man vill. För det är ju så att det finns ju väldigt mycket vilja inom forskningen. Bara det här med att säga att mättade fetter är farligt. Att de får fram studier som visar det tyder ju på hur skruvad forskningen är. Mm-hmm. Och egentligen är det våra erfarenheter som är det viktigaste. Du tänker som läkare då? Eller som ja, som människor. Som människa. Ja. Ja. Men tror du att vi kommer liksom, tror du att vi kommer komma ifrån det här? Det här liksom rekommendationen om att det är farligt med mättat fett. Tror du vi kommer kunna skruva bort den? Eller? Hur tror du att det kommer se ut om vi säger... Ja. Alltså det är ju problem därför att de så kallade experterna är ju så övertygade. Hela dietistkåren och de läkare som är
nutritionsintresserade. Mm. De är ju så övertygade om att mättat fett är farligt. Och jag tycker det är ju bara vansinne, för att man behöver bara tänka på vår evolutionskost så inser man att det stämmer ju inte. Nej. Men om man tänker evolutionskost så, jag vet inte om vi åt, drack mjölk och smör i samma mängd. Tror du vi gjorde det? Det kanske vi visste. Nej, men vi åt ju djur. Ja, det håller med jag deras, med om. Med deras fett. Men tror du mängden energi och därmed också mättad fett och allting annat har blivit högre och att det kan finnas en fara med någonting utifrån det? Ja, men då kan vi ju tänka på bönderna som åt smör och drack mjölk och åt och slaktade sina djur åt dem. De fick i sig ganska mycket mättat fett. För det var ju inte några konstiga fleromättade vegetabiliska oljor. De åt då inte. Nej. Förrän de senaste decennierna. Och bönderna, de fick inte hjärtinfarkt. Nej, det har jag ingen koll på. Det var så alltså. Nej. Det är superspännande. Ja, de kunde väl bli glömska på ålderns höst. Och så sen var det ju alla möjliga smittsamma sjukdomar och sånt där som de drabbades av. Men hjärtinfarkt fick de inte. Nej. Det är en ny sjukdom som har kommit i, ja, kom vid 50-talet och så kom ju hjärtinfarkterna på bred front. Mm. Men om du skulle ge ett råd som där du liksom duckar för de här även de rekommendationer du inte riktigt håller med om. Skulle man kunna ge ett råd som håller sig inom rekommendationer? Är det då att minska kolhydraterna? Är det det som du tycker är viktigast om man är diabetiker eller människa? Liksom? Ja, att minska kolhydraterna är jätteviktigt. Och att framförallt att låta bli sockret. Låta bli socker, vitt socker och vitt vetemjöl, då har man kommit ganska långt. Mm. Låta bli alla kakor och bullar och godis och glass och allt möjligt. Det tycker jag är det allra viktigaste. Men om man är, jag tänker det kanske du också var. Var du en sån som var lite tarv och sugen då när du var överviktig? Jag är ju en sån. Jag älskar ju gott snask och sådär. Ja. Hur ska man göra för att det kanske blir väldigt svårt att hålla sig ifrån det hela tiden också? Ja. Och jag är ju pensionär så att jag kan ju styra precis. Jag har ingen socker hemma och ja. Eller ja, det står väl en liten påse längst in i skafferiet som jag inte rör. Men så att jag har ju inga problem så. Nej. Men däremot så tycker jag ju att det är väldigt gott att äta. Så det är risk att jag får lite för mycket mat överhuvudtaget. Även om det är ganska LCHF. Mm. Men när jag blir bortbjuden så tackar jag inte nej. Nej. Men det är så pass sällan så att det är inga problem. Så du har ändå en möjlighet att äta det som i alla fall livsmedelsverket kallar normalkost i din kost så att säga. Om det behövs för ett socialt sammanhang eller... Ja, jag krånglar inte. Jag försöker väl, om jag är på någon, blir bjuden på mat så försöker jag väl hålla det lite låg kolhydrat så gott det går. Men det är ju ingenting, jag håller inte på och krånglar och nej, det vill jag inte ha, det vill jag inte ha. Så håller jag inte på. Nej. Och på senare 5-10 åren så har jag inte hållit på att prata så mycket med folk heller jag träffar socialt om LCHF. Nej. Utan jag ägnar mig åt datorn. Ja just det. För det är ju det är någonting där som är känsligt. Det är någonting som jag ser ju bland personliga tränare och de här liksom som är väldigt hånfulla mot LCHF. Liksom. Och sen möter jag också människor i LCHF-världen som är... Det går, som en sån här diskussion som du och jag har, det går inte att ha. Så det finns väl i alla världar naturligtvis, men man skulle ju önska att det var en öppen och trevlig diskussion där man berättar vad man tror och sen så får människor själva ta sin funderare på vad som passar dem och så vidare. Ja. Nej, men dra ner kolhydraterna och framförallt sockret och ät i så fall och mera fett och mera protein. Och sen andelarna fett och protein, det får man, kan man väl prova fram själv. Det jag tycker om protein, det är att vi ska äta lagom mycket. För det är ju liksom det dyraste. Mm, det är det. Och mest avancerade födoämnet. Medan fett är ju ett enklare ämne. Mm. Och därför är det ju, går det så kan man väl i så fall äta mera fett och bara lagom med protein. Just det.
Men tycker man att det fungerar jättebra att äta mera protein och bara mindre fett, så är det helt okej för mig. Mm. Huvudsaken man blir frisk och får ett bra blodsocker. Just det. Mitt problem, jag måste ju äta ganska mycket protein i det här laget för att till exempel min träning ska ge full effekt. Och det har jag både testat och det har väl testats i vetenskapen också. Så jag måste ju äta närmare 200 gram per dag. Det är väldigt gott och jag gillar ju protein, så det gör mig ingenting. Men att det är kul att höra att du också kan se att det finns en variation i det här. Mm. Ja. Och jag kan ju säga personligen så håller jag ju med om det här med kolhydrater. Alltså, vi har ju blivit intutade typ att liksom sådana flingor som har roliga figurer på framsidan, att det liksom är bra mat, att det är normal mat. Jag blir otroligt provocerad. Och när jag var med i den här doktorsprogrammet, så då hade de gjort, de håller på med något system så att man ska bli varnad av hur mycket socker saker innehåller. Och det där tycker jag också är så konstigt, för att om du äter, alltså cornflakes, det är ju inte speciellt mycket socker, men det är ju majsstärkelse istället. Det höjer ju blodsockret lika fort ändå. Det spelar liksom ingen roll om det är socker eller majsstärkelse och du har det på. Nej, men det är ju kostfonden som har den här sockerchecken. Mm. Och då ska de väl göra det lite enkelt och titta bara på sockret. Ja. Men för att det blir väl krångligt om de ska ta stärkelse, kanske. Ja, och jag förstår det. Och jag tycker att sockret är ju det allra viktigaste. Därför är det ju sockret som skapar mest beroende också. Mm. Men du, mycket mer än vad stärkelse gör. Men du, det är också en intressant sak, beroende. Alltså sockerberoende, det är ju ingen erkänd diagnos, men som många kan skriva under på att de har haft eller känner folk som har haft. Och så här. Du jobbar ut efter premissen att det finns något som heter sockerberoende, eller? Ja, absolut. För att det finns ju en del som är väldigt allvarligt sockerberoende. Mm. Där det verkligen fungerar precis som alkoholism. Mm. Och nikotinberoende. Jag håller med. Jag har bara förstått att än så länge så har vi liksom ingen diagnos på det, om man säger så. Nej. Men nu, om det nu är så att sockerberoende finns, då kan ju jag lägga på min kunskap om alkoholberoende och konstatera att det är inte värt att stoppa i sig någon alkohol alls. Alltså man måste hålla sig borta från sockret om man ska bli fri på något sätt. Och de där som är riktiga sockeraddikt, de kan inte äta något socker heller. De måste nolla det. Mm. Och det går ju alldeles utmärkt att leva ett väldigt bra liv och äta gott utan socker. Visst. Inga problem. Jag tänkte på en sak till som jag tycker är spännande. Det är ju att många lär ut att hjärnan behöver 100... Jag har hört både 130 och 100 gram kolhydrater per dag. Man måste äta. Precis. Kan du bara ge ett svar på det? Jag har ett svar, men det vore kul att höra. Och då har vi ju den här funktionen som heter gluconeogenes. Att om vi inte äter kolhydrater så tillverkar kroppen glukos själv. Framförallt i levern. Mm. Inga problem. Och det förstår man om man tänker på att om man fastar en månad så ligger ju blodsockret helt okej. Mm. Man får inte hypoglykemi om man fastar. Nej. Så det är beviset att vi tillverkar det själva. Mm. Så vi behöver inte äta en enda gram kolhydrater för att hjärnan ska få sitt blodsocker det behöver. Nej. Jag har ju testat, så jag vet ju. Och det har ju ingenting med intelligens eller att hjärnan skulle funka sämre som också läggs fram lite slumpartat. Men det var bara kul att höra dig resonera om det. Vad tycker du förresten om fasta då? Ja, jag tycker nog att det är bra. Men jag tycker att det är tråkigt att fasta själv. Mm. Så att det jag försöker det är att hålla en ätfri period av dygnet. Mm. Och det är ju framförallt att jag inte bör äta på kvällarna. Så jag försöker hålla mig ifrån det. Det var ju det som Kerstin Brisman också påpekat, att det är väldigt viktigt. Ja. Så du tar rygg på henne där då helt enkelt. Ja. Jättetacksam för att du tog dig tid att vara med och ge din syn på det här. Jag tror att den behövs. Jag tror att det är så lätt i de här grupperna att jag ger ju mycket av min syn. Vad som har funkat för mig. Men, och då tolkas det som att det kommer funka för alla.
Och det är mycket möjligt att lägger du på dig 10 kilo muskelmassa och går ner 40 kilo i vikt så kommer många att bli bättre. Men det kanske passar bättre att man anpassar sin kost och tar det här med vikten som du sa lite grann som en sekundär grej. Att är kosten bra så är det lugnt. Liksom. Mm. Ja, jag tycker inte att man, och det finns aldrig visat att viktnedgång i sig oavsett hur man har gått till, att det förbättrar hälsan. Jo, men det skulle jag säga att det finns. Jag skulle säga att vikt är en av de starkaste, som jag har tolkat det i alla fall, faktorerna om man ska göra liksom grejer med människor. Så är vikt, alltså att minska vikten på kroppen ökar väl hälsonivåerna. Jag tänker blodtryck, jag tänker... Så har jag tolkat det jag har läst. Jag är ingen läkare, men jag har läst mycket. Du menar men de har ju tittat på sådana som har gått ner mycket i vikt, oavsett metoden. Och de har inte blivit några friskare. De får inte mindre hjärtinfarkter och sånt. Om man tittar på konkreta sjukdomar. Du tänker på dödlighet och sjukdomar? Okej. Okay. Ja, för jag har tittat, de studier jag tittar på handlar om mer om sådana hälsovärden. Det kanske är som du säger, det kanske inte spelar roll om man har för värden. På de här sakerna i långa lopp. Blodfetterna till exempel spelar ingen roll. Blodtrycket då? Blodtrycket där är det ju... Det är ju, men man får ju lägre blodtryck om man äter lågkolhydratkost och går ner i vikt. Mm. Normalt. Men sen om inte det hjälper utan man fortfarande har högt blodtryck. Så då får man väl äta blodtrycksmediciner då. Mm. Men det låter som att du generellt är mer pigg på blodtrycksmediciner än blodfettsmediciner. Ja, därför att jag tycker inte att det är viktigt att man går ner i blodfetter. Det finns absolut inga vetenskapliga belägg för att man får mindre hjärtinfarkter och blir mindre sjuk om man har lägre kolesterolvärden. Snarare tvärtom. Och då lägger jag bara in en disclaimer att det finns de som tycker att du har fel med det. Men självklart. I och med att det är ju den etablerade uppfattningen. Sen finns ju den här sjukdomen som heter familjär hyperkolesterolemi. Men den beror inte på att man har för mycket blodfetter, punkt och slut. Utan det är ju en rubbning i metabolismen. Ja, just ja. Som bland annat ger högre kolesterolvärden. Mm. Men det är inte de kolesterolvärdena som är farliga för hälsan. Utan det är andra fibrinogen och andra ämnen som också blir ur fas. Mm, okay. Men blodsockret är den... Där tycker jag att det finns ganska mycket vetenskap som säger att man ska hålla ner sitt blodsocker för att vara frisk. Blodsocker det är jätteviktigt för hela kroppen. Högt blodsocker och högt insulin det ger ju inflammation i kroppen. Bland annat i kärlen och orsakar ju alla de metabola sjukdomarna. Mm. Så att hålla ett bra blodsocker, det är ju jätteviktigt. Och det bästa sättet, det är ju att äta lite kolhydrater. Sen finns ju de som har haft sitt metabola syndrom så länge. Och sitt diabetes så länge så att de inte kommer till rätta. Och då blir det ju mediciner då. Mm. Men jag tycker i första hand ska man ju klara av det med kosten. Absolut. Mm. Vi har pratat i 50 minuter. Vi ska försöka göra ett litet avslut så att människor verkligen kan ta till sig den här diskussionen. Den har kanske varit mest att du har fått berätta vad du tänker, men ändå otroligt tacksam för att du var med. Och jag tänker avsluta själva inspelningen här så kanske vi pratar en stund till bara för att få avsluta också. Men stort tack för ditt deltagande. Tack själv.